du halva sträckan fram till overallen. Bra, beröm henne där. Klappa av henne, beröm henne, hon är jätteduktig. Kan du ta med henne till mig? Så, då ska ni ta och promenera förbi overallen. Och på höger sida av overallen. Nu kör du bortåt, tills jag ropar. Då vänder du och kommer tillbaka. Då går du på andra sidan av overallen på tillbaka vägen. Höger första. Vill du ha luftat på overallen så är jag jätteduktig. Och ja, bara ett vanligt, jag lyfter det och så går du vidare. Varsågod. Där kan du vända. Ja, det räcker David. Det räcker så, ja. Ja, tack. Jag får nog och så får Matte ha dragkant här. Så ser du till att alla fötterna är i backen. Så vänd på Matte. Jättebra det. Vänd Matte. Vänd Matte. Vi tar, om du, vi tar lite plats du och jag. Så om du går bortåt lite grann så kom igen. Kan kämpa vidare fortfarande här. Vänd Matte. Ja, och så tar du och vänder dig ett halvt varv. Så. Så, ja, nu. Jättebra det. Överraskningsmomentet är för sent nu. Så duktig hund.